Idag saknar jag min pojkvän fruktansvärt. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Och det ska man kanske inte heller. Jag vet att det är ett jobb. Jag vet inte hur jag skulle säga det. Jag skulle vilja säga det. Men jag vet inte hur. Jag vet inte varför. Egentligen. Jag kan inte. Så jag går bara förbi och nickar. Och säger hej. Och så går jag ut med en klump i magen. Det blir nog bara ett hej.